Jag beställde den här i november, va? Eller oktober. Nu kom den här förra veckan. Vad är det för något? Det är en fyrhjulsdriven Mercedes Sprinter. En kort. Extra hög. Extra allt. Som jag tänkte ha som inredd med något litet bord och en stol här. Och möjligheter att vila. I och med att jag är på så mycket arbetsplatser ute ibland. Och ibland man kör länge på kvällar och nätter. Kan man lägga sig och slagga här. Varför inte? Rullande kontor. Lager, arbetsplats. För mig passar det här perfekt. Att den levereras så här från fabriken. Så får man rodda lite med nya fälgar kanske. Lite andra grejer runt omkring. Vart efter. Men den stora grejen är ju inredningen. Någon som har någon idé? Kom gärna med lite förslag. För det här blir special, special. Ska isolera då med Armaflex först och främst då. Så att det blir lite ljud- och värmeisolerat. Sen är det ju, ja, aircondition och värmar och allting, snurrbara stolar och så. Men ett litet bord, en liten stol, en avskärmning, maskin och verktyg där bakom, kylskåp kanske och sånt. Ja, men har ni några idéer? Jag tar tacksamt emot. Det är bara mejla eller skicka här i tråden. Eller mejla hakanetsvanstromsel.se. Nej, men jag ska sticka iväg och jobba då. Och, nej, men jag behöver idéer på inredning. Gärna lite bilder om ni har gjort egna grejer. Jag tänkte ett litet bord här, en stol där. Liksom, jag har inte lärt mig allt ännu, men... Det här är snurrstolar. Så den här går ju att vända på. Jag måste bara lära mig hur. Ta den här. Jag läser ju inte instruktionsboken, man. Så att det är en ny grej jag upptäcker varje gång jag sätter mig bilen. Det är ju jätteskojigt. Det är som en aha-upplevelse. Så. Tjoff. Och så vatten. Ja, då kan man ha någon liten dunk bara. Någonting och en litet handfat i värsta fall. Och sen en vägg här så man kan ha maskiner och verktyg och allting här bakom. Mm. Det är vad jag tänkt. Om ni har idéer, skicka det här. Just nu... Jag har lite annan bråte här. Men nu ska jag åka och jobba. Så, vad är det för jobb? En ny produktion av ett hus. En platta. Det är utsättningar. Det är... drar fram lite ny el där. Alltså det är massor att göra hela tiden. Och jag får inte följa med? Nej. Du får inte följa med. Händer du får inte följa med. Inte idag. Det går inte. En annan dag. Okay. Det löser sig. Då åker jag med Hampa då. Ja. Ja. Ja, lycka till. Ja, men det är bra. Ja. Ja, bra. Ja. Vi sticker till Ansel. Vi ska preppa lite inför mina nattäventyr. Vad är det då? Jag ska ju köra den här åt Svevia. De här portalerna ska fortsätta så att köras nu. Vi körde ju dem före semestern. Och nu är det igång igen. Så nu ska vi starta upp. Så jag behöver ha lite, ja, lite nätverkskabel eller så här, nätverkskontakter och sådana grejer för att patcha nätverk helt enkelt. Och sen är det väl lite ström till sådana gateways och sånt som ska göras. Så jag ska se till att jag har det redo för bilen. Och sen så får vi se, sen ska jag läsa på lite om vad vi ska göra. Kanske äta någonting, sen sova. Och sen klockan 9 ska vi träffas ute i Tumba och påbörja och köra, ja, så långt vi hinner i natt. Det blir bara jag i natt, för nu är det lite kontrollpunkter på det vi har gjort. De har inte kontakt med alla portar än så länge, så vi ska åka runt och bara säkerställa att vi har ström. Så att kablarna är schyssta, de nätverkskablarna som jag har gjort, att de är schyssta. Kanske är någon som jag behöver göra om, kontaktera om, testa, pinga. Problem med kablarna uppe på portalen, men det blir inga liftar i natt, så det blir ingen sånt i natt, utan det blir enklare felsökning i natt. Imorgon kommer någon från Trafikverket som ska vara med också och hjälpa till och kolla, så det är skönt. När Linda var ju med och hjälpte mig och Håkan har varit med och hjälpt till, så då när vi kör den här stora grejen som är nästa vecka, då får nog Linda vara med och köra, och Håkan kanske också får med någon att, jag vet inte vidden av hur mycket det är riktigt än så länge. Så det ska vi också snacka lite ikväll med Svevia. Hur mycket är det? Liksom bara hur mycket folk behövs? De är ju känsliga mot det med att filma. Och det förstår jag ju. Det är Trafikverket. Så det är väl inte så mycket att filma där. Tyvärr. Där får vi vara lite försiktiga. Men kanske kan jag filma någonting. Litet. Håkan, har du fått någon central till... Tror du det är Hummeltorp? Det är frågan. Vad är det för central? Är det den? E3 control. Vet du till vad han har märkt den? Jag har inte det här. Hummeltorp. Det är Hummeltorp. Det där var nog inte vad han trodde att vi skulle få. Inte vad jag heller trodde att vi skulle få. Mm. Vi hade ritningar på någonting som var 2 meter högt. Men det här kanske är bättre. Jag vet inte.
Det här ska ut till Hummeltorp. Men jag tror att Håkan visade mig en ritning och då var det en ritning på ett skåp som var typ 2 meter högt och att det var flera stycken sådana. Här ser det ut som ett markskåp nästan. Jag ska se om det inte är tänkt att vi ska bygga upp ett fundamentet som gör att det blir högre, men det kan jag inte tänka mig. Så vi ska se, kolla, det brukar finnas en ritning där i. Kul att se dig! Det är bra, hur mår du? Det är nog rätt grejer, det ser det ut att vara, men... Vi vill ha ritningar eller? Ja, det hade varit kul. Jag måste pipa. Ja, men du, vänta. Du ska ta din nyckel här. Ja, men det är ju schysst. Det här ska vara i backen. Det här ska vara i backen. Så det får vi väl se. Det är allt för att snacka med Håkan, se vad det här blir. Men du, fan, tack för lånet och... Ha det bra. Lycka till. Ja, tja. Ja, det var ju Stålman, Daniel Stålman. Han har ju jobbat hos oss som elektriker. Sen tog han sättet och startade eget. Och kör nu på. Men vi har en film också när han sitter och gräver en grävmaskin hos en privatkund. Så vi kan försöka länka in den här om vi kommer ihåg det. Så där då är vi i Täby. Ska vi ta gräva lite igen. Det är nämligen så här att de ska ha ett förråd där borta som ska ha lite el. Så vi ska ju gräva ner en kabel då. Och då finns det ju olika saker man kan stöta på. I det här fallet så har ju huset bergvärme, så att det är ju bergvärmeslangen som går ut i backen då. Det behöver man ju ta hänsyn till vaken ligger någonstans innan man gräver, att man gräver av det. Sen har de ju också en sån här liten gräsklippare om man ska. Så att den har ju en tråd som den följer, som den känner av den här tråden. Den vill vi inte heller gräva, då blir det väldigt, ja, det blir kappbajs helt enkelt. Vi kommer använda en motoriserad spade, den där racken. Mindre än så blir det inte. Väger 980 kilo. Det är en grävmaskin på ett ton. Tittar man på skoporna så är de inte så stora. Men det är otroligt skönt att köra med en sån. Den må vara liten, men den gör sitt jobb kan man säga. 30 meter ska vi gräva. Själva grävningen kommer ta en dag. Jag hör dig. Det skåpet som står här, det är ju märkt med Hummeltorp och alltihopa, men det är ett markskåp. Ett markskåp? Ja. Det ser inte ut. Det är inte någon sån här skåp som är 2 meter högt och så. Ja, du såg ju ritningen på det vi skulle få, men då vet inte jag vad det där är för någonting. Ingen aning. Nej. Inga TT-kontroll, det är väl de som har levererat där. Ja. Och prata med han, vad heter han? Du brukar ha kontakt med. Anders? Ja. Ja, det står ingenting. Men jag får ringa till dem och kolla. Ja, gör det, för fan, jag har inte beställt ett markskort på. Jag åker ritningen på det som jag har beställt. Det är ingen container liksom. Ja. Jag vet att jag har bett att de ska räkna på att göra en annan, ett annat skåp, men det här är inte ens, det är inte ens i närheten. Ja, jag får kolla med. Ja, gör det. Ja. Topp, bra. Yes, bra. Hej. Känns som måndag fast det är tisdag. Det skåpet som vi har tänkt som vi ska ha, det ska ju vara till den där generatorn som står där ute, som också har film på. Men den ska ju stå liksom i ett eget litet hus, är det tänkt. Och de ritningarna som vi har sett, den är nästan 2 meter hög så, som vi ska ha med lastbrytare och sånt. Ja, vi testar det igen och sen vi får börja göra det vi skulle göra primärt för att komma hit och fixa lite nätverksprägnar. Alltså för nätverk egentligen, där du pluggar in i datorn, routern, switchen, you name it, LJ45 HANA. Som man kan kontaktera. Och sen har du honor som du kan göra också. Om man bara kör färdiga patchkablar och patchpaneler och såna grejer. Det här är ju till det här Svevia Transportstyrelsen som vi kör. Ja, nej men det blir bra. Det blir... Vad gör du på tummen? Jag skulle öppna en kokosnöt. Det skulle vara lite kul. Barnen som ville bara, pappa, vi köper en kokosnöt. Ja, vi kan köpa en kokosnöt. Och jag kommer ju inte överleva på en öde ö i alla fall. Det är en sak som jag är säker. Vad händer då? Nej, jag jävligt dum grej. Jag tog en av mina grövre knivar som jag har till jakten. Så jag tänkte att man kan hacka upp och liksom så här, få upp det som man ser att de gör med machete liksom. Nej, det var ju så litet. Alltså, det är så jävla mesigt egentligen. Men det, ja, jo, men alltså, nu är det så pass tejpat så jag vet inte. Vi kan öppna den, för jag kommer förmodligen behöva ta bort det där sen i vilket fan som helst. Här har vi ju våra lilla... Där vi tar hand om allt vårt skräp. Så här ska jag nu lassa ur lite skrot som jag inte behöver vara kvar. Så ska se om det är öppet så att vi kommer in på el-lager och lägga av. Jag går igenom det här. Vi ska ta ut lite av Håkans postenboxar som följde med. Nu vet jag ju varför jag fick ta den här bilen. Med tanke på att han har den där bilen. Så inte mig emot.
jag är skitnöjd med den här bilen. Det är som ett universum om man jämför med den andra lilla bilen. Man får en ännu mera skrot. Det är såna här postlådor, eller postboxar kallar man det för, va? Som posten har staplar brev och sånt. Och det är skitbra. Det funkar ju faktiskt jättebra. Mm. Passa på nu när jag har lite tid. Jag behöver inte sova än. Fixa lite. Kan du sova på beställning sådär då? Jag har små barn. Jag kan sova när som helst. Fru är ju lagom imponerad på mig. För jag kan ju lägga mig. Liksom, bara, jag lägger mig och sover nästan. Nu? Aj. Jag kan sova när som helst. Hon kan ju däremot inte sova. RK-kabel och lite skarvningsmaterial för RK i centralen. Den kommer inte vara aktuell för det här. Vagos och lite självborrande skruv kan vara aktuell. Den sparar vi. Här är en Håkan-låda. Det är bara en massa olika skruv. Den blir inte aktuell för det här jobbet. Här är också en Håkan-låda. Rep, snören, Skanska. Inte aktuellt för det här jobbet. Byggström. Ja, den får hänga kvar. Inte aktuellt, men bra att ha. Man kommer förmodligen få åka iväg på annat också. Det här är till det här jobbet, så den här får följa med. Här är lite nätverkskablar. Förskruvningar till de skåpen som är uppsatta. Den stannar verkligen kvar. Hur ska få plats med allting? Tejp. Laser, den får bo kvar. Annars kommer den få fötter, det är garanterat. Här är min vinkelslip. Jag tjuvar lite batteri ur den. Tar med in och börjar ladda. Fainer tar vi också batteri på och tar med laddaren. Eller multikappen som det heter. Det är ju fainer som det heter. Stjärna 2. Sektion sabotagetryck stjärna. Sabotage sektion 9. Vad fan sektion 9 då? Ja, bara inte larmet går. Sabotage står det. Så det är väl någon däckare eller någonting som någon har råkat toucha eller slagit till. Eller nu vårt kaoslager. Det märks att Linda inte varit här. Så Linda har varit här, men nu var det länge sedan Linda var här och gav kärlek. Eller fick till, alltså, sen om Linda fick tid till att vara här och ge kärlek till det här. För när hon väl har gjort det så är det jävlar med ordning och reda. Alltså. Men så här ser det ut när 10 grabbar ska försöka hålla ordning i ett gemensamt utrymme. Det är bara så här, jag lägger den där så länge. Ta den imorgon så någon annan snubblar på den och kanske förhoppningsvis tar den. Men då blir det ofta så att man, han har lagt den här, jag lägger den. Nu vill jag bara ställa in mina saker någonstans som jag kan ställa dem där så att jag kan hämta upp dem sen igen om ett par veckor när jag är färdig med det här projektet. Ja, man måste väl föregå med det till exempel, precis. För alltså, det här är ju bara, liksom, om du kommer på natten och du ska ha någonting här. Ja. Då är man tröttare än vad man redan var. Men kablarna är ju mer till för när vi kör väldigt på. Ganska barka blir det här ute då. Här är det lite mera rejäla doningar. Som behövs. Och hummantorp också för den här. Men det ska inte vara där. Ska vi hålla på med finpil? Ja, då så. Då har vi lansat ur det jag inte behöver. Förberett, handlat lite. Så får vi se vad natten ger. Det blir förmodligen åka runt, kolla lite. Fixa mer grejer imorgon. Köra vidare. Men nu har jag gjort så mycket jag kan göra för natten som komma skall. Så får vi se.